Tjena! Tjena Messiah. Du, jag tänkte kolla en grej bara med dig, vad du tycker. Vi har några komiker nu som tycker att det är lite lågt med gager. Kanske det att det är dags för oss att vi går ihop och startar en fackklubb, tänkte jag. Liksom, vi skulle kunna kräva en gemensam lön, jobba bättre tider, skyddsnät ifall något skulle hända. Om vi bara kan värva tillräckligt många så skulle vi göra skillnad. Okej, får jag stoppa det där bara? Du säger att jag ska alltså få gratis pengar, förmåner, på sikt, lite bonusar. Allt jag behöver göra är bara betala in en liten avgift och så värva ett gäng av mina vänner. Ja, typ. Det är ju så en fackklubb fungerar. Vet du vad som också fungerar så? Ett pyramidspel, den där går jag inte på. Hej då! Sucker. De svenska fackföreningarna omsätter miljarder kronor varje år. Men vart tar pengarna vägen och vem är det egentligen som styr? Idag har jag tagit mig hela vägen hit till Göteborg för att infiltrera en lokal klubb mitt i den tunga industrins hjärta. Jag vill se det här påverkansarbetet inifrån. Nu fortsätter vi jakten på makten. Jag är Messiah Hallberg, grävande reporter. Häng med. Game begin. Det är väldigt vackert, ser ut som en sån någon slags barnbok. Ja, lite lervärd. Ja. Gud. Okej, då dog jag. Ja. Det här var ju kul, men alltså, har ni inga riktiga jobb och sådär? Ja, det här är vårt jobb. Vi gör tv-spel. Som jobb alltså? Men du, den här sammansvärjningen du pratar om, den här klubben då. Vad är det ni sysslar med egentligen? Ja, men vi har väl som mål att vi ska se till att de anställda mår bra på arbetsplatsen helt enkelt. Höra vad de har att säga och förmedla det till ledningen och se till att vi kan komma överens om något som alla mår bra. Men skulle du säga att ni har åstadkommit någonting överhuvudtaget? Ja, det tycker jag absolut. Först och främst har vi fått det här kollektivavtalet då, som vi har nu. Som innebär att vi har bara samma grundläggande rättigheter som 9 av 10 personer i Sverige har idag. Vi har också sett till att alla får välja själva hur de vill ha sin övertid utbetald. Så om de vill ha komptid och vara lite lediga eller om de vill ha lite extra pengar så man kan köpa en extra lördagspizza. Aha, pengar tror jag är svaret. Och sen utöver det så har vi också jobbat mycket med stress. Det finns ju ett begrepp här i branschen som heter crunch, där folk sitter in till sent på nätterna och jobbar inför en release. Okay. Det är någonting som vi vill försöka motverka och se till att vår personal kommer ut hel i slutet av varje projekt. Vet du vad, det där låter ju bra. Kanske lite för bra. Okej, men det är ni som mer eller mindre styr här på bygget då? Det är ju alltid ledningen som tar slutgiltiga beslut. Men vi kan ju komma med och säga vad personalen tycker och önskar. Men skulle du inte säga att det är svårare som ledare av ett företag om alla anställda ska hålla på och ha massa åsikter hela tiden? Jag skulle säga att det skulle vara svårare om ens anställda slutar hela tiden för att de inte trivs på jobbet och man hela tiden måste anställa ny personal. Ja. Men om du då leder den här klubben och den här konspirationen, då ser du till att ha lite extra goda förmåner själv, va? Ja, det är inte så mycket fackpamschampagne och sådär tyvärr. Men jag har liksom förmånen att få hänga med mina kollegor och prata med dem och höra vad de har att säga. Och att jag liksom får chansen att vara med och göra skillnad för dem. Och det är ju väldigt kul. Ja, det är väldigt kul. Måste du prata med alla? För jag såg en kille där borta som såg lite suspekt ut. Ja, sitter vi och dricker kaffe, ett gäng anställda och så vad mysigt vi har det. De som inte är medlemmar, de får väl inte de här förmånerna, antar jag? Jo, de får samma förmåner som medlemmarna i klubben får. Hur kan det komma sig? Ja, men det är så kollektivavtalen är uppsatta och funkar. De gäller alla som är anställda på företaget, oavsett om de är medlem eller inte. Men om man kan få alla de här förmånerna utan att vara medlem, varför ska man då vara medlem? Hade vi inte haft några medlemmar så hade vi aldrig haft några förmåner från början. Så vi vill ju att folk går med. För hade det bara varit vi tre, då hade det ju förmodligen inte varit någon som lyssnade särskilt mycket. Ja, ni håller med förstås. Ja. Jag är sällan avundsjuk på andra människor. Speciellt inte göteborgare. Men här verkar det finnas en grupp som lurat systemet och gjort jobbet till något kul och trivsamt. Men det är inte min verklighet. Jag skulle aldrig kunna bli en sån där tråkig kontorslav. Vad finns det för fördelar för min sort då? Sådana som hoppar på och av projekt lite när det passar. Men du, berätta, det här är ju väldigt spännande tycker jag och härligt att höra. Du är lite som jag, du är en fri fågel, du vill inte låta dig buras in. Berätta, vad är det du gör?
Ja, men jag jobbar ju som tv-klippare. Jag är fri på så sätt att jag rör mig mellan projekten hela tiden. Men alltså, jag är inte fri att göra vad jag vill. Det låter ju härligt att bara kunna vara fri. Ja, det var ärligt ett tag tills man fick fru och barn och någon form av försörjningsansvar. Nu vill man ju ha lite mer trygghet. Och det som har hänt är att produktionsbolagen anställer inte folk. De tar in folk på kortare kontrakt för att lösa sina produktioner under kort tid. Och sen så skickas de vidare till nästa produktionsbolag. Hur påverkar det här ditt liv då med de här kortare anställningarna? Alltså, på ett sätt är det kul. Man träffar nya människor, man får göra nya grejer, det händer saker hela tiden. Samtidigt som tryggheten blir ju oerhört lidande. För att när du åker ut från bolaget så har du ingen trygghet överhuvudtaget. Så det enda som hjälper mig är ju a-kassan och inkomstförsäkringen mellan de produktionerna som är involverade i. Men om vi bara lägger korten på bordet. Pengarna du får, pengarna du badar i, de kommer till dig utan att du egentligen jobbar så att säga. Jag behöver inte jobba när jag får de pengarna, nej. Många har svårt att skilja på facket och a-kassa. Det är lite som det och dem, eller Björn och Ben. Men faktum är att de är helt olika saker. Så här ligger det till. Facket är någon att hålla i handen i arbetslivet och som kan hjälpa dig med otroligt mycket. Exempelvis om du blir orättvist behandlad på jobbet, ska ha lönesamtal eller bara vill lära dig något nytt. Ja, facket backar dig på jobbet och ger dig möjlighet att utvecklas. Men om det oväntade händer och du skulle bli uppsagd så kommer du vara glad att du är med i a-kassan. A-kassan ger dig pengar medan du letar nytt jobb. Och ännu mer kan du få om du är med i både fack och a-kassa. För genom facket kan du också få en inkomstförsäkring. Ytterligare ett ekonomiskt stöd medan du letar nytt jobb. Du är inte automatiskt med i a-kassan bara för att du är med i facket. Och du är inte med i facket bara för att du är medlem i a-kassan. De är som sagt helt olika saker. Så var med i facket för att få inflytande och trygghet på jobbet och var med i a-kassan så att du får ersättning om du blir arbetslös. Vilket kan hända vem som helst. Så tänk till här. Okej? Produktionsbolagsbranschen, det är kul. Du kanske har några ingångar. Jag gör ju en del skådisjobb och sånt där vid sidan av. Ja, jag är nog fel person att prata med. Eftersom jag har typ ingenting att säga till om. Ska vi köra eller? Ja. Men vi har etablerat att du är som jag, du är en världsmedborgare, du är en man av världen, du vill inte låta några bojor tynga ner dig. Men vissa tycker att det är trist. Hur känner du? Alltså när man jobbar som jag gör med korta kontrakt så hinner man inte knyta så mycket djupa kontakter liksom. Utan det blir mest att det är någon kollega man tar en kopp kaffe med eller kanske någon man kan gå ut och ta en öl med någon gång sådär. Men det är svårt att knyta vänskapsband liksom, när man bara har korta kontrakt. Jag har inte jättemånga kollegor som jag umgås med, men jag har ju också många vänner som verkligen älskar mig. Jag har ju till exempel numret till David Hellenius. Jag träffade Carola en gång. Mystiken tätnar. Nu har jag dels hittat någon slags kartellbildning som tillsammans lyckas styra över sina arbetsvillkor, men också helt enskilda personer som hittat ett hack mot arbetslöshet. Och inte verkar det heller som att cheferna blir sura. Eller? Hur är det egentligen att vara en ensam chef i fackförbunden Sverige? Det är dags för oss att slå till emot facket. Det är du som är förhandlaren, förstår jag. Jag är Messiah Hallberg.